Jag ska bestämma talet x så att funktionens värde när jag har x-värdet x är lika med 8. Så frågan är vilken siffra ska jag ersätta x med för att den här funktionen ska få värdet 8. Så jag ersätter alltså f av x med 8, så jag får alltså att 8 är lika med 5x subtraherat med 12. Jag vill få x:et ensamt på högersidan. Det kommer nu alltså till en ekvationslösning. Så då adderar jag 12 på båda sidor. Jag får då 20. Nu blev det ganska många olika färger här. Jag skriver med samma. 20 är lika med 5 stycken x. Och då får jag ta och dividera med 5 på båda sidor. Så får jag att 4 är lika med x.